och en första fem minuter som saknar lite tempo. Men då kommer också kanske en tempoökning när det kommer kontringschansen då för Sirius, och då har vi 1-0. Och då är det fint spelat, och det är Johan Eriksson som skickar in 1-0 efter 5-21. Nyholm försöker en svår väg och då stöter han ju på Burman. Kan han ändå vinna den, och då kommer också 1-1, och då är det ju just Andreas Nord. Och då är det väl Malmgren, eller är det Steinek som är på den? Malmgren här i alla fall, skickar in centralt för Bobby Edberg, och då har vi 2-1 för Sirius. Och då är det en tvåmålsskytt här i för arena, Johan Eriksson. Här ner till Johansson. Pettersson och Vidvil skickar in det där på kassen, och då styrs den ju in i mål av Drevs. Björk här skickar över en diagonal, där var det tänkt i alla fall till Lander, och då blixtrar det till när det kontras igen från Sirius. Berlin i mål! Till Västerdal. Västerdal ner den här till Nord. Nord försöker, eller tänker nog passning först, och då blir det lite för länge tid med bollen. Och så är det ett dråpligt självmål av Joakim Olsson. Ja, vad händer där, Joakim Olsson? Till Jendrichak. Jendrichak till Björk som skjuter. Bra räddning med foten där av Steinek. Då blir det lite kallt framför mål. Martin Karlsson försöker på bort kanten. Lander i mål. Och då är Jendrichak inne med just Karlsson och Lander. Bra press här från Linköping. Jendrichak till Karlsson. Och där Lander i mål. Ja, den är inne i mål där. 4-4 kvitterat i IFA-hallen. Martin Karlsson, Anton Karlsson och Martin Hovlund. Lander här. Och då kan det kanske komma kontringschans, men Anton Karlsson skjuter i mål. Och då ser Steinek ingenting när Martin Karlsson skickar upp den där i krysset för 5-4 för Linköping. Ja, då kanske man bara håller i den här. Karlsson ska skicka den här på kassen, och då blir det kanske farligt framförallt för Jendrichak som gör mål. Och då är det väl en fråga om det där är godkänt eller inte. Det verkar i alla fall så. Johansson tappar bollen mot Lander. Lander petar den för Martin Karlsson som gör mål för 7-4 Linköping. Och samarbetet Karlsson-Lander fortsätter. 10 mål i år för denne Joakim Olsson. Nyholm. Dagman skickar in den där, och då går den i mål. Och då är det väl lite som så att allting som man skickar mot Steinek går ju in i mål. Hovlund. Det är bara Linköping just nu. Och då väljer Hovlund ett säkert alternativ till Dagman. Här Hovlund igen som skjuter i mål. Och då ramlar bollarna fortsatt in. Fritzell här. Den är för Björk. Och då kommer skottet i mål igen. Och då är det Fritzell som gör 10-4. Här kommer Toma. Toma skjuter i mål. Och då är ju Toma effektiv här när han får speltid i den tredje perioden och skickar in 11-4 för Linköping. Erik Björk som ska vara sist på bollen i den här matchen. Tackar sin målvakt Robin Laxo och förkunnar att Linköping vinner den här matchen i IFÖ Arena mot Sirius. Man gör det med hela 11-4 efter att ha sprungit ifrån i andra halvan av matchen.